Det är en vacker sommarkväll i norra Roslagen och barnen fiskar på bryggan. Det finns många abborrar under just den här bryggan, sägs det. Jag bestämmer mig för att hoppa ner i vattnet med en kamera för att titta. Gör det ont för fisken att bita på kroken, tänker jag. Och varför har jag aldrig tänkt på det tidigare? Om fiskar känner smärta eller inte är något som jag vet diskuterats bland aktiva fiskare under lång tid. Och åsikterna går isär. Jag bestämmer mig för att prata med 4 forskare med olika bakgrund och inriktning i ämnet. För att försöka förstå vad vi vet idag. Ja, de känner smärta. Det ser egentligen väldigt lika ut i fiskhjärnan och i våran hjärna. Att fiskar har vad vi kallar nociception, det vill säga signalen ifrån skadan in till ryggmärgen. Det är helt klart. Problemet är bara det att vad är det för typ av nerver som förmedlar det? Att fiskar skulle känna smärta är inte en vedertagen sanning än. Framförallt inte hos allmänheten. Kanske för att det känns lättare för oss människor då. Men en annan anledning kan vara att det är så svårt att bevisa. Jag ringer upp Lynn Snedden som varit drivande i forskningen kring fiskar och smärta i över 20 år. Actually, since I did the work and it was published first in 2002, that was the first evidence that there were these nerves that detected painful stimuli in rainbow trout. And that was a key piece of missing evidence which really changed public opinion about fish and what they're capable of. And I think since then, the attitude towards fish and the information that we know that fish are actually sentient beings, they're capable of very complicated behaviors. They have extensive capacity for learning and memory. They form relationships with each other. They form relationships with other species. We now know that fish are highly intelligent and are capable of experiencing pain. Efter att Lynn Sneddons forskning publicerades 2002 har fler och fler försök genomförts kring smärta hos fisk. Jag träffar Svante Winberg, professor i fysiologi vid Uppsala universitet. Så, här har vi fisklabbet. Välkommen in. Hans forskning handlar om att studera olika personligheter hos fisk. Och att försöka förstå hur fiskar beter sig och varför. Jag vet inte om vi ser någon aggressivitet där nu, men att man kan se att en fisk då simmar snabbt emot en annan. Man ser ju sällan att de själv. Men hans expertis är hjärnan och nervsystemets funktion. Både hos människa och fisk. Alla hjärndelarna finns hos fisken och precis samma system finns hos fisken som hos oss. Så i och med att vi förstår fiskens beteende så kan man ju också dra paralleller till. Det kan vi förstå mer varför fisken beter sig som den gör, men vi kan också dra paralleller till exempel till människa då, vad som händer när man blir deprimerad då, och jämför mot den här underordnade fisken. Men går det att förstå hur fiskar upplever smärta? Smärta är ju ett väldigt komplicerat begrepp, men fiskar har samma system för att känna av vävnadsskada och så vidare som vi har. Och det finns ju massor med experiment nu gjorda på fisk där man har utsatt dem för standardiserade smärtstimuli som att spruta in ättiksyra i läpparna och bigift och såna här saker som man brukar använda för att studera smärta. Och då ser man ju att fisken får väldigt stört beteende. Och att om man ger till exempel morfin så kan man då få bort de här beteendestörningarna. Så jag tycker det finns ganska starka belägg för att fisk faktiskt reagerar på sånt stimuli som vi anser skulle ge smärta då. Men sen hur de upplever det är ju en annan sak.
Forskningen är uppdelad i 2 läger. Framförallt är man oense om hur vi ska tolka smärtan hos djur och fisk. Jag ringer upp Marco Vindas, fiskforskare på Veterinärhögskolan i Oslo. Alla forskare är överens om att de känner smärta, eller hur? Ja, eller de kallar det för nociception, för det där är det lite mer safe. Där snackar vi inte om smärta, där snackar vi om att känna stimuli som är smärteaktig. Ja. Varför är ni forskare inte överens om det? Det har att göra med vården. Man bevisar att de förstår den stimuli och tänker på det som smärta. För det, när vi snackar med en person så säger vi, gör det ont? Så säger de, ja, hur mycket ont? Från en skala från 1 till 10, cirka 5. Men det kan vi inte spela en fisk. Vi vet att de har receptorerna. Så de känner att ett eller annat ger en skada och det går till hjärnan. De har nervbanorna, det kommer till hjärnan. Men vården de tolkar det vet vi inte. Så smärtimpulsen går till hjärnan, även hos fisken. Rent fysiologiskt känner alltså fisken av en vävnadsskada. En reflex, en reaktion på något obehagligt, en smärta. Det är hur vi tolkar reaktionen som är det svåra. Marco Vindas ger en jämförelse hur svårt det är att tolka smärta, även hos våra allra närmaste vänner, husdjuren. Det är väldigt viktigt att man förstår hur en hund eller en katt upplever smärta. För det är inte något tvivel på att de upplever det, men de visar det inte på samma måte som vi gör. Vi är väldigt som emotionella när vi har ont. Så vi visar, vi skriker, vi säger det till alla, mer eller mindre. Men för en hund eller för ett dyr är det inte så väldigt nyttigt att visa det. För där visar du att du är svag, att du kan bli spist upp. Så därför en hund kan ha kämpeont, men den sitter bara där och pustar kanske lite mer än vanligt. Men det är inte så väldigt lätt att säga. Men vad tror du då? Jag tror personligen att de känner smärta, men att det är en helt annan tröskel. För en fisk är det inte bra att känna att okej, någon tog en bit av mig, nu må jag bara ligga här och alltså, få känna smärta. Nej, det går inte. Den må svämma, den må väck. Och jag tror att de känner att okej, det är ett eller annat som är inte bra här. Men att de vill aldrig uppleva det på samma måte som vi gör. Det är också en evolutionär ting. Det är viktigt att känna smärta, men det är viktigt att inte bli hindret av den smärtan. Hur vi människor haft svårt att förstå och tolka smärta genom historien blir tydligt när jag träffar smärtforskaren Glenn Hägerstam. Jag har ju upplevt det här så starkt när jag började inom medicin på 60-talet, det är länge sedan. Då var det ju så här att man opererade spädbarn utan narkos och bedövning. För man hade uppfattningen att de kände ingen smärta. Och när man ser det med dagens perspektiv tycker man det var ju fruktansvärt hemskt. Och att många av de barnen som utsattes för sådana här, de fick ju skador för livet. Och så vi transporterar över det på fisken. Jag menar, vi får helt enkelt inte utgå ifrån att fisken inte känner smärta. Glenn Hägerstam har ägnat hela sitt liv åt att försöka förstå hur smärta fungerar och hur vi människor upplever och reagerar på smärta. Det har inte varit lätt. Så hur ska vi någonsin kunna förstå hur ett djur upplever smärta? Då kommer vi in på den andra biten. Det här med skillnaden mellan nociceptionen, det vill säga nervimpulserna in till ryggmärgen, och upplevelsen som sker i hjärnan. Och då är man ute, som jag ser det, helt ute i det blå. Därför att jag har jobbat med människor som har haft smärta.
och vet hur otroligt svårt de har att beskriva vad de upplever. Då menar jag att om vi har så svårt att få grepp om smärtupplevelsen hos en människa, hur ska vi då ha en chans att komma fram till hur en fisk upplever det? Filmar du? Ska jag klicka? Ena handen bakom nacken. Jag har ju kunnat